Det är ett väldigt enkelt dyk. Det är bra. Ni liksom vet riktningen så vi alla simmar ungefär åt samma håll. Ja. Vi är på väg ut till Kosters marina nationalpark. Havet ligger ovanligt stilla och vi bestämmer oss för att stäva ut mot de legendariska Persgrunden som ligger i den allra yttersta delen av nationalparken. Ja, vilka dyker då? Jag hoppar i med Micke och Kristoffer, men sen har vi sagt att vi kanske separerar under dyken. Med på båten finns några av Sveriges mest erfarna dykare och undervattensfotografer. Flera av dem har dykt här tidigare. Det var länge sedan. Två undervattensgrynnor mitt ute på öppet hav. Jag har aldrig dykt här och mina förväntningar är högt ställda. Det kan vara mycket ström här ute och precis utanför ligger Kosters djupränna. Den som för med sig det salta, syrerika vattnet hela vägen från Nordatlanten ner längs den svenska västkusten. Strömmen är inte speciellt stark idag och sikten i vattnet lite begränsad. Men vi möts av fantastiska färger och artrikedom. Bottenvegetationen ser frisk och välmående ut. Men det är något som saknas. "20 minuter in i dyket slås jag av att jag inte sett en enda fisk. Det känns som att vandra genom en frodig grön skog, men man hör inga fåglar som kvittrar. Jag undrar vad de andra dykarna tänker. Det var oerhört lite fisk alltså. Så att, nej, det är märkligt. Nästan ingen fisk alls. Bara så små pyttesmå fiskar försökte filma lite. Ja, visst är det konstigt? Jättekonstigt. Inga fiskar alls. Man skulle ju tro att det finns mera fiskar. Det tar ett speciellt ställe. 2009 bildades Kosterhavets nationalpark. Med mer än 200 unika djurarter och alger anses det vara Sveriges artrikaste havsområde. Vi bestämmer oss för att följa djuprännan norrut, in mot Kosteröarna, för att se om det finns mer marint djurliv där. Ska vi gå ner? Vi dyker precis på gränsen till liksom Kosterfjordens som ränna. Så det är ganska spännande. Så jag hoppas på mycket marint liv och bra vatten. Liksom. Det är bara 100 meter ut där så är det 200 meter djupt. Kom igen nu! Kristoffer Andersen har dykt i nästan 40 år och bor här i Strömstad. Han dyker regelbundet i nationalparken och kan varje liten skreva här nere. Vid ett dyk tidigare i veckan lokaliserade Kristoffer en tom hummertina som blivit kvar på botten. Ett fiskeredskap som om man inte tar upp det kan ligga på botten och spökfiska flera år framöver. Kimmo Hagman har levt större delen av sitt vuxna liv under vattenytan. Sedan 30 år tillbaka jobbar han med undervattensfotografering i Röda havet.
Men nu är han här i Sverige med oss och han fokuserar på de små detaljerna. Fan vad fräckt att filma makro. Jättefräckt. Jag har hunnit med 6 dyk i nationalparken och är på väg upp mot grundare vatten. Men när jag vädrar ut mina kvävebubblor ur blodet fylls jag av många tankar. Jag befinner mig mitt i Sveriges enda marina nationalpark med en unik artrikedom och ändå känns det lite tomt. Tomt på fisk. Men jag ser några fiskar. Blågylter och berggylter som lever i tareskogen. Och om jag tittar riktigt noga kan jag se några små torskar som gömmer sig i skrevor och under stenar. Uppe i de allra grundaste områdena och det varmare vattnet ser jag också ett stim med småfisk. På väg upp mot ytan och jag lämnar kosten med blandade känslor. Det finns en tomhet, men det finns också hopp. Havet har en enorm förmåga att reparera sig. Bara det får vara i fred.